Tango... Nej. Santos Anticipations. Snälla, Quantos años tienes? Vad är det som är kul? Snälla, kom igen. Nej, vad är det som är så kul? Jag fattar inte. Är det något jag har missat? Snälla, vänd mot tavlan då så kör vi. Men nej. Kom igen, Claudia, dess. Ta det. Kom igen. Vi kan klara det. Du kan klara det. Det var köpt. Du kan klara det. Jo, Kan det. Nej men snälla. Jag förstår ingenting. Man glömmer bort emellan.